Ja. okej. Okay, jag börjar då med eh, dåtid och eh, dåtiden i det här fallet, den rör sig då ungefär 40 år tillbaka i tiden. Och jag eh, ska börja med lite grann och eh, reflektera på det hästmaterial som fanns på den tiden. För det första så avlades ju hästarna fram för att passa till armén som ska vi säga transportdjur i, i armén. Och eh, på de hästarna tävlade man också då. Va? Och eh, konkret då så gick eh, hur det kunde gå till då. Så var det så att om jag tar min tävlingshäst, kanske det bästa tävlingshäst som jag tog eh, OS-medalj på 1972 och ett antal SM och eh, också ett antal internationella eh, placeringar. Eh, den hästen tillhörde ju den här kategorin då och en eh, liten eh, berättelse från hur det gick till när man avlade fram den. Då. Det var ju en väldigt målmedveten avel för att ta fram de här ska jag säga arméhästarna. Men det var så att eh, det var en hingsthållare på flyg. Hingstarna på flyingen var utstationerade på olika gårdar runt om i landet. Och, eh, och den som skötte den där hingsen, var ute och promenadred den och eh, red förbi en hage och där stod det en mär som var brunstig. Ja, då red han upp till gården och sa, du, du har en mär här som står i hagen som är brunstig. Och, eh, det var en eh, åkare i Munkarp som hade den här. Han hade den här som, att köra grejer med den här hästen. Den var en 20-årig häst. Jaha, så de kom överens där och sen så betäcktes mären i hagen så. Och den var 20 år gammal och det var enda avkomman. Va? Så att det var en väldigt inriktad avel på prestation, kan man säga. Va? Men i alla fall så blev det ju väldigt lyckat så. Va? De här hästarna som kom till armén, de gick ju då till remontdepåer som var på Strömsholm, och det var på Gudhem och det var på Herwalds kloster. Och det var ju, där fanns det ju då kanske en 50 hästar på varje på Fördelen med det, här, det var ju att de fick en väldigt enhetlig utbildning, de här hästarna, från egentligen inridningsstadiet och fram till de var 5-6 år, år när de gick ut på fördelades på de olika regementena, så att säga. Eh, på de här remontdepåerna så, eh, vid inridningen så gick hästarna i lösdrift för, eh, först och sen red man in, sadeltämjde dem de gick i lösdrift. Och det, dit vände man nästan tillbaka igen nu i, i framtiden så att säga, har jag en känsla av. Men, och det var en, en ganska bra grej för de här hästarna. Sen hur hästarna användes för att åskådliggöra hur tufft det kunde vara för de här Eh, hästarna som användes i armén. För det första så sköttes de bra och man var väldigt noga med att eh, sköta hästarna och vårda hästarna på ett bra sätt. Men jag ska ta ett exempel på som jag själv har varit med på. Det var 1967. Då gjorde man en jämförande övning mellan bandvagn och häst och då eh, i Umeå så lastade vi 70-80 hästar på järnvägsvagnar och sen så körde man upp till Gällivare, där hästarna lastades av. Och avlastningen, det var 12 hästar i varje järnvägsvagn, utan mellanväggar då naturligtvis. När man kom fram till Gällivare så skulle det vara en så kallad fältmässig avlastning. Och det var bara att man öppnade dörrarna och sen hoppade hästarna ut från järnvägsvagnen, rakt ut i snön. Och tyvärr var det så att det här året var det väldigt mycket snö. Det var nästan en och en halv, två meter snö på vissa ställen, som man liksom landade så i snön med alla de här hästarna. Så va? Och sen <hör> skulle det här, den här övningen för sig gick då i 20 dygn och det var liksom det varmaste som var under den tiden. Det var 20 grader och det var till och med så, så, så lågt som 40 grader. Och sen eh, då kan man tänka hur klarar hästarna det här då? Ja, det var, det var otroligt tufft för hästarna att dels ta sig fram i den här djupsnön, vilket inte gick när det var för mycket snö. Då fick man rida vägar istället. Så att. Även så att säga om hästarna var välskötta så att i dagens läge skulle man aldrig kunna så att säga ta ut så mycket av hästarna som man gjorde på den tiden. När det gällde, om vi backar tillbaka då och ser när man började tävla själv då som ungdom där, så var det ju så att eh, hur transporterar man hästar? Man, det har ju skett en enorm utveckling på, från den tiden och fram till nu hur man transporterar tävlingshästar. Då kunde det gå till så att man Tog traktor och vagn och sen hade man en traktorvagn vagn som man spikade lämmar på så och så la man en presenning över taket och sen lastade man upp fem hästar på den vagnen och sen körde man 10-15 mil för att tävla och sen körde man hem igen med traktor och vagn. Då. Och då kan man fundera på hur skedde det inte väldigt mycket skada när man inte hade mellanväggar och den sortens saker. Det gjorde inte det faktiskt. För, utan hästarna kände sig ganska trygga med när de hade kontakt med varandra. Så det där gick eh, ofta väldigt bra, så att säga. Va? Och eh, om man då jämför med hur det är i dagens läge. Nu är diskussionerna i stort sett, ska ha ett utskjut på lastbilen eller ska ha åt båda håll och uppåt? Så att det är en enorm skillnad som har skett på ganska kort tid, kan jag säga. Likadant om vi tittar på utövarna på den tiden, då, om vi går tillbaka till 60-talet. så var det ju, alltså De flesta som tävlade var ju faktiskt militärer. Och sen så var det jordbrukar söner och jordbrukar döttrar och sen några till så att säga. Och på något vis var det här kanske en väldigt bra situation på ett sätt, för det var väldigt lätt att hålla reda på folk. De här militärerna, de var ju ofta alltså ganska välutbildade, eftersom det inom armén bedrevs en bra ridutbildning, både hästutbildning och ridutbildning. Och de här sönerna och döttrarna, de kom ju från så att säga, hästtradition. Va? Så på något vis så var ju det en väldigt bra situation. Och man sen tillhörde de här övriga då och ville rida, som jag, jag var varken militär då eller eller ja Då fick man. Jag hade faktiskt förmånen att eh, min pappa kände en uppfödare och då fick man cykla dit. Det var en mil i vardera riktningen då, och sen så fick man cykla dit och så rida och sen cykla hem igen. Då, va? Och det var ju helt okej. Okay men man har hållit på med det ett tag, alltså man var ju självlärd på så vis. Man, det var ju ingen som talade om hur man skulle göra utan det blev att man fick lära sig själv. Och då tänkte man, att nu måste jag liksom lära mig någonting. Va? Och eh, då åkte man eh, buss, då hade vi sju mil till närmaste ridskola. Och sen gick det ingen buss hem, utan då fick man alltid lyfta hem. Va? Så det fick man göra en gång i veckan. Så att på något vis blev, kan man väl säga då att intresset blev ganska prövat på, på, på något vis. Sen kan man fundera på då att eh, om man nu pratar ledarsidan inom, inom ridsporten. Då. I dagens läge har vi ju mycket bra coacher, vi har mycket bra tränare och den sortens saker. Hur var det då? Ja, jag kan berätta en historia. Då. När man <hör> så småningom så blir man ju militär, för det var enda sättet att eh, kunna få tävla få tävla på bra hästar. Då, och jag var i Umeå, på K4 Umeå, så det var ju en bit ner här. Men varje vår så lastade vi hästarna på järnväg och sen åkte vi ner och tävlade ett par månader här i södra Sverige. Och det var ju lyftet på hela året så att säga. Men <hör> när jag var väldigt ung där och jag var förir så fick, man, fick en del av oss lägre befäl så att säga, eller yngre befäl, åka med och tävlade. Så jag var, åkte med och anmälde mig och red SM i fälttävlan. Då. Och, eh, det gick väldigt bra för mig då. Jag var, var placerad och det gick mycket, mycket sämre för de andra som hade högre grad. Då ja, kom vi tillbaka efter en månad till regementet och så sa adjutanten till mig att nu ska du gå och anmäla dig för regementschefen. Då tänkte jag ja, nu får man beröm, tänkte jag. Och eh, ja, kom in så och så sa han, vad fan håller ni på med? sa ni, alltså, ni har överhuvudtaget inte rätt att rida en sån här tävling så hög som SM. Så att prispengarna får ni betala tillbaka, sa Och resan och traktamentet får ni, dra in det, får ni betala resan själv. Och sen fick man en varning då för att man hade ridit en försvår tävling. Och, eh, det, så det var en, en form av ledarskap som jag tror inte går att köra samman nu med ju, juniorer och young rider. Jag tror inte att det skulle gå hem riktigt. Så, sen kan man då fråga, var det där så skadligt? Jag tror inte det, därför att eh, det gick ju väldigt bra sen då. Va? Men alltså det var ju mera hämndfaktorn som eh, fungerade än uppmuntran om man säger så. så. Så kunde det gå till på den tiden så att säga. Om vi tittar på nutid då, så om vi ser utövarna i dagens läge. Och det, för det första är ju ridsporten breddmässigt en fantastisk stor sport i dagens läge, vilket det inte var Tidigare. Så den utvecklingen har ju varit enorm. Va? Eh, sen kan man väl säga att om man kommer till en tävlingsplats i dagens lägen i Skåne i hoppning eller i fälttävlan, kanske framför allt hoppning då, va? så ser man väldigt tydligt att det finns en indelning på proffs och amatörer. Och eh, om man ser då en hoppklass där, kanske lite om det är en 120 eller 130 hoppning. Ja, då kommer då de här som är lite mer proffs. De kommer och lastar av en 6-7 hästar. Pang, pang, pang och hoppar runt och det ser jättebra ut naturligtvis då. Och då så kan, om man då är lite ska vi säga motionsryttare, men vill tävla, så det är inte så kul kanske att vara insprängd bland de där då. Va? Visserligen är det bra att alltid titta på de som är bättre, men det är ganska tryckande när alla är bättre. Och man liksom ska rida, eh, kanske som amatör ibland. Där, va? Så där har man väl så att säga en utmaning så att säga, att få tävlingar kanske som är eh, bra även för de som inte är proffs så att säga. Om vi tittar på hästmaterialet i dagens läge, ifrån den aven jag pratade om förut till nu, så har det ju skett enorm förändring enligt min uppfattning. Det är en väldigt, väldigt stor förändring. Det var någon som frågade mig vid, vid något tillfälle om du, om du hade den hästen du tog medalj med på OS, om du skulle rida den nu. Skulle den kunna konkurrera nu? Nej, absolut inte. Det skulle den inte. Och det finns ju kanske två skäl till det. För det första så är det ju så att en sak som hela tiden förändras, det är regelverket. Alltså bestämmelserna för hur tävlingarna ska genomföras. Det förändras och med andra ord så förändrar det också sporten. Så det är ju en, en sak, tävlingarna ser inte alls likadana ut nu. Va? Och eh, eh, Sen är det ju så att egenskaperna hos hästarna i dagens läge är helt annorlunda. Så om man, om man ser till, till hoppning då, så förr så fick man nästan i princip lära en häst att hoppa. Man fick ha en ganska så här, lång och grundlig historia för att hoppa in en fyraårig häst för att sen kunna hoppa en bana. På något vis har det blivit nästan så att man har fått för, förändra också träningsmetoderna eftersom hästarna är så otroligt bra nu. Så man, trä, man tränar inte riktigt likadant som man, som man gjorde förut. Va? Och eh, så, så hästmaterialet har ju blivit in, enormt eh, mycket bättre. Och sen så kan man väl säga då i dagens läge, vilka är det som föder upp hästar? Och det kanske är en sån där grej för framtiden då som jag tror då att. Eh, förr så var det ju jordbrukare som födde upp hästar, hästar, uppfödare, jordbrukare. I dagens läge så det, ligger det väldigt mycket på hobbybasis. Om man ser de flesta uppfödare, eller ganska många i alla fall, är ju rena hobbyuppfödare med, med en häst. Då. Men trots det så har det gått så mycket framåt. När det gäller regler då i, inom sporten så är det un, under en ständig förändring så att säga. Egentligen, varje avstamp för en ny regel, det är mot nästa olympiska spel. Därför att fram till olympiska spelen så gör man alltid, eller mellan gör man alltid korrigeringsförändringar och sen så blir det ny några nya grejer till nästa gång. En sån, eh, ett exempel på det är lite grann eh, inom fälttävlan då där det skedde en stor förändring. Det var till OS eh, i, 2004 då va. Då, eh, innan dess så hade man inom fälttävlan, man hade första dagen, man hade ett uthållighetsprov som bestod av distansritt, stiple terrängritt och sen barnhoppning. Alltså ett uthållighetsprov som var ganska omfattande. Eh, på grund av det som Kyra tog upp med eh, olyckshändelser inom fälttävlan på både människor och hästar så ändrar man formatet väldigt mycket. Då tog man bort det här eh, långa uthållighetsprovet och sen är det som det är i dagens läge det är dressyr och sen är det en terrängritt på fem, eh, mellan 5 och 7 kilometer och två stycken banhoppningar. Så det är en väldigt stor förändring och det innebär en förändring. Dels på att häst, det ställer lite andra krav på hästarna. Hästarna måste vara mer specialiserade. De måste för att ta en medalj gå på ungefär 70 i dressyren. De får vara felfria inom tiden i terrängen och de ska göra två hoppningar Helst felfritt båda hoppningarna. Så, va? Och Det ställer ju helt andra krav, både på ryttare och framför allt eh, hästarna. Då. Och den här, det här är ju detaljer inom alla disciplinerna som hela tiden ändras. Va? Och där får man ha någon form av... Eh, om man är ledare då så är det väldigt viktigt att man har någon form av framtidsspaning där man har en idé om var kommer förändringarna att ligga till nästa gång och sen anpassa sig efter dem i tid. Så, va? så det är en vik viktig punkt för dem som är ledare så att säga och inse vart är vi på väg. Så. Eh, sedan så kan man väl säga då när det gäller coaching då så har ju den naturligtvis utvecklats mot vad jag pratar om på ett enormt sätt. Vad jag skulle vilja säga att man inom Sverige har en ganska bra tränarutbildning där man samlar in alla så att säga, som tränar och man ger, ger, ger dem en viss utbildning och en examination. och Det, det tycker jag är en ganska bra grej. Kanske saknar det, när man ska rekrytera de som är ledare till, som förbundskaptener, ledare för Young Rider, ledare för juniorer, så pratar vi ju inte bara om att man söker tränare, att man är duktig på att träna ryttare och häst, utan då pratar man om ett ledarskap. Och där kanske man i framtiden borde ha kanske en ledarskapsutbildning inom ridsporten, som tar så man får lite mer folk att välja på när man väljer exempelvis förbundskaptener och ledare inom juniorer, och young rider och, pony och så. Eh, om vi ser var står vi internationellt nu, eh, svensk ridsport, då, då är det ju så att eh, ett svar på det är om man går tillbaks då till OS som just har varit. Då, så har, för det första har Sverige kvalat lag inom alla disciplinerna. Dressyr, hoppning och fälttävlan, vilket är en enorm styrka av en sån här liten nation. Vi kan gå till betydligt större nationer som inte lyckades kvala till OS. Sen tog vi ju inom fälttävlan så tog vi ju en medalj och inom OVS innan så tog hoppningen en, en, en medalj. Så att vi är med där framme ibland de så att säga fyra, fem bästa lagen inom alla tre disciplinerna. Och det, det tycker jag talar för en, eh, ska vi säga, väldigt stark, eh, starkt att ha med sig alla grenarna så att säga av en så liten nation. Eh, sedan så... Eh, om, om vi då tittar framåt då så tror jag kanske att eh, det här med proffs och amatörer, det, det kommer kanske att förstärkas på något vis, att det blir ännu tydligare. Och då tror jag kanske att det är viktigt att man, som jag sa tidigare, då att man på något vis gör att, att alla kan vara med så att det inte bara blir sporter för dem som är proffs, utan att alla måste kunna så att säga ha en tävlingsform och vara med och, och rida så. När det gäller hästmaterialen, så, hästmaterialet så tror jag att specialiseringen, den kommer att bli ännu tydligare. Att man avlar fram hopphästar, att man avlar fram dressyrhästar. Det, det är de två stora så att säga huvudpunkterna. Eh, och eh, jag tror att det, man kan säga då att det inte finns en svensk häst om 20 år. Alltså inte det att man, utan då, då finns det en internationell häst som är lika kanske över hela, åtminstone över hela Europa. Så. Sen kan man ju hoppas då att det blir fler uppfödare som kanske kan leva på sin uppfödning och på så vis Liksom få en, ännu bättre tryck i, i aveln. Eh, hästhållningen tror jag kommer att eh, ändras en hel del. Och eh, jag, jag tror det forskas ju mycket nu på ska vi säga aktiv stable och den sortens saker. Så jag tror att sådana saker eh, på hästanläggningar som har fler hästar kommer, kommer att komma in. Och att det blir... Och det tror jag är en stor fördel. Sen tror jag kanske att det passar inte alla, men där man har större hästpopulationer. En annan utmaning som man har inom ridsporten, tror jag, det är att... Vi kan ju nu säga att vi är en av de största sporterna med flest utövare. På något vis tror jag att det här är en sak som kan ändras med tiden. Jag tror inte man kan, att det är självskrivet att vi kommer att vara en, en lika stor sport. Så. För att, jag tror att man kommer att ha konkurrens av andra sporter och förefaller de sporterna väldigt mycket intressanta så kan det här förhållandet ändras. Och det tror jag att ridsporten har en eh, utmaning i att behålla den ställningen, så att säga. Eh. En annan sak det är ju då att eh, vad man kunde önska sig i framtiden. Vad jag sa nu tidigare då att vi, vi är väldigt bra internationellt. Vi har de här lagen och den sortens saker. Men en, om vi pratar om svagheter så är de här lagen är ganska tunna. Det är väldigt få ryttare i varje disciplin som det handlar om jämfört med om man tittar på Tyskland och andra länder. Då har man kanske fyra gånger så många ryttare att välja på. Och där kanske man i framtiden kan önska sig då att vi är lite duktigare på att ta fram ryttare till de här olika lagen så att det blir så man breddar toppen inom var, varje disciplin. Och där tror jag att det är inte så att vi är dåliga på det, för att det finns vissa tillfällen när vi har varit väldigt bra. Va? Just de ryttarna i Dresy, eller vad säger, i hoppning och fälttävlan som är runt 40 nu. De kom fram både i hoppning och fälttävlan nästan vid samma tillfälle och kom in ganska unga. Va? Så där hade vi en grej när vi fick in väldigt många unga ryttare i landslagen. Så. Men den biten tror jag man kan bli bättre på att ta fram ryttarna till eh, de här som ligger under och ta fram dem till landslagen. Så. Sen nästa utveckling, och jag pratar lite grann med Jens om detta. Och se vart, vart utvecklas hoppningen som ändå är den största grenen? Vad, hur kommer hoppningen att se ut i framtiden? Ja, san. Där pengarna finns, dit går sporten. Och med andra ord, sätter man, plötsligt kanske det kommer en Väldigt mycket pengar. Jag bara tar ett konkret exempel. Jag tror inte det blir så, va? men att man säger så här. Ja, darbyhoppningar är väldigt intressant. Pang, vi går in och satsar. En sponsor går in och satsar otroliga summor på just darbyhoppningar. för det kan vara intressant i tv och den sortens saker. Ja, då styrs sporten dit. Va? Eller att vanliga Grand är det som är intressant. Eller speedhoppningar kanske är intressant. Så man, med andra ord så måste man ha en framtidsspaning där också och se vart tar det vägen om vi ska, så att säga, ska vara med och konkurrera. Sen nästa... Jag tycker också man har en annan utmaning. och Det är då att med ökad specialisering, som det är i de här olika disciplinerna och specialiseringen är ju då dels inom dis disciplinerna, men det finns också en specialisering då när det gäller underlag och den sortens saker som man rider på. Om man rider på sådana här fantastiskt bra tävlingsunderlag hela tiden som det finns i dagens läge, ja då kan man kanske då inte hålla på med det hela tiden, utan man måste ha en sund hästhållning där man rider hästarna så att säga på olika underlag och behåller att man rider, så promenadrider eller arbetar hästar under eh, även utomhus och kanske rider ut hästar så, så att man på något vis inte bara ensidigt tar ut hästarna på ett underlag. Pang, pang, pang in igen. Okej, okay. då tackar jag för mig.